Det är spännande då. Alex, vad tycker du om Harry Potter? Alex, vad tycker du om Harry Potter? Här kan du hålla i den. Har Henke också läst den? Ta fram resten, du kan visa då. Vad gör du? Har du fått den? Nej, jag har fått den. Har du sett den? Den här är det. Och när alla brev kom. De börjar ju som någon. Ja, de är ett personlöst. Men man är som man vill. Jag kan dokument man är bärar in. Så, sitt nu Christian. Alex. Den är lite ringlig. Ska vi ta en riktigt stor till Christian? Alex kan byta. Ja. Alex. Alex och Henrik. Emily. Och Heino, han är ovanför lamporna. Nu går vi ner. Och här är Christian. Också vid födelsedagsmatbordet. Ja. Henke, sätter du på två rostmackor och trycker ner knappen? Hej på dig! Och hej Janine! Funkade det farfar? Så det klarar båda? Ja, blås nu! Blås då? Ja, just ja! Ja! Här är Henrik som ett spöke. Så ja. Läsare. Jag lägger igen. Det är väl bra att kax. Visste ni att ni är Ja. Sätt på kameleonten igen. Men pappa håller på att byta batteri. Får du sätta på? Jag har en låg där den ligger på. Den är liggen på. Spela nu. Spela nu Christian. Får den prata? Kan du sjunga? Kan du visa tungan? En gång till. Och så sjunga en gång till. Gör det en gång till. Då fick han så. Så fin den är. Jättefin Christian. Sätt dig på stolen. Titta, jag heter Nalle Puh. Det är min födelsedag idag. Jag undrar, vem ska jag bjuda egentligen? Jag tror jag bjuder Igor. Igor, kan du komma? Igor, kan du komma på min fest? Nej. Nej men, jag är rädd för monster. Det finns väl inga monster? Jo, jag tror det finns monster. Nej, det finns inga monster. Nej. Jo, men jag har sett något. Det finns en monster där. Titta, han är inne, monster. Det finns en titta monster. I teatern. Nej, jag kan inte se några monster. Det finns inga monster. Jo, jag såg en monster. Jag vågar inte komma på festen för en monster. Vad se. Oj.
vänta, snart. Snart. Sätt dig. Hopp. Där. Åh, det är... Oj, det är en... Det tror jag är en rex. Det är en dinosaurus. Tyrannosaurus rex. Nej, det är inte din tur. Nu står de här. Ja, nu står de här. En tredjedel råstekt och två tredjedelar grovt rom. Jag tror jag ser vad det är. Ja, jag ser samma sak. Mm. Jag ser en råg. Sitt. Den där doppa handen till. Och så ser koppen här. Så ställer han raket där. Doppa? Hur är det? Ja, okej. Okay. Det är februari 2002. Det här är Harry Potter Henrik, den store. Har du gjort dem där själv? Vilken? Här är en Harry Potter-gubbe. Jaha. Får vi se på glasögonen? Ja, jaha, där är Harry Potter själv. Ska du ta av dig Harry Potter-hatten då? Så, och nu är Harry Potter utan. Och nu får vi se hur han ser ut utan glasögon då. Så där ja. Vad heter Harry Potter då? Henrik Harry Potter. Ja, just det. Bra. Tack. Här är den stora författaren till romanen om... Vad heter romanen? Får jag höra? Alex. Vad heter romanen? Vad heter din bok? Kan du säga vad den heter? Nej. Vad är det för överskrift? Va? Vad är det för överskrift på din bok? Vad heter huvudpersonerna? Va? Vad heter dina huvudpersoner? Vad heter de? Ingenting. Nej, larvar inte. Du vet mycket väl vad de heter. Du kan skriva Sivo. Titta hit också. Sive. Vadå Sive? Siv. Ve. Vad heter killen i din bok då? Va? Finns många. Säg någon. Va? Säg någon. Det här är författaren Alexander No med sin första bok. Första fina bok. Nej, det är den andra boken. Den andra boken av Alexander. Va? Säg någon som... Läs upp lite grann ur boken. Nej. Nej, då läser han inte. Det är en blyg författare det här. Riktigt blyg, va? En blyg. Ja. Okej. Okay. Nej, men det är här sitter författaren och skriver på sin bok. Fortfarande. Den blir aldrig färdig eller? Eller är den färdig? Nej. Är den inte färdig? Nej, han bara han sa att han vill ha kalsonger. Vem sa det? Nej, de har jag haft. Ja, de där. Ja, just de här är det. Hur kan jag hitta oss? Ja, det är det. Kan du komma och leva? Jag har försökt hända. Det är Och klara sitt trafik. Jag har sett henne så många gånger på stan springa. Det är bra med den här nya lagen för Alide i varje fall.
många dagar efter pensioneringen. Nej. Det är det. Ja. Jag ska flytta så ställa sig bakom männen. Kan du ställa dig? Kan jag krypa här i hörnet? Ja, det är högst en kissa. Ingen dubbelhaka vill jag ha med. Vill du se? Vissa kvinnor har kort med utställningarna på inom färm, eller? Det är ju bra att ha när man har utställningar. Mm. Jag tänkte, det kommer jag få häromdagen. Man ska göra det, gärna. Nej, jag vet de som gör det som är ordentliga med dem. Ja, det är den 23 februari 2002. Och Lia fyller år. Och här sitter två stycken. Den ena heter Anine och den andra heter Christian. Vem är det som har födelsedag idag? Mamma. Ja. Hur gammal blir mamma? Fyra. Hon blir mer än fyra. Nu ska ni sätta er här. Nu ska det bli teater. Hon blir mer än fem. Ny teater. Och det här är publiken. Teaterpubliken. Christian och Anine som ska titta på mormors nya teater. Vad spännande. Hej. Vet du vad jag heter? Nej. Ja, det vet du väl. Det är ju Ior. Jag tycker att... jag vill ha lite fågelsång. Jag vill ha lite fåglar som sjunger. Jag vill att det ska komma... Laps. Okej. Okay. Vad har du hållit nytt? Kolgen seitse. Kolgen seitse ymmärkos taastat. Ja siinä on ottamas väga ponevat tulevikko. Och här sitter Petter. Ma. Ken till födelsedagsbarnet och titta på teater på något snedvinkel. Just det. Jag tittar. Åh, jag har en kropp. Någon som kan rädda. Vi ska se. Någon som kommer och hjälper. Någon som kommer och hjälper. Vänta, försiktig, jätteförsiktig. Det här tror jag är försiktiga. Ah! Anine, inte. Mamma tar nu. Mamma tar nu. Nej, kom an. Här i så fall. Vad fin. Är det ett... De andra är likadana. Är de likadana? Vad du köpte dem? Vad du köpte dem? Åh, vad duktig du var så. Vad du köpte dem? Pappa har gjort dem. Får se på dem. Kristian också. Så, titta. Vill du göra det här? Det blev inget. Hon putsade det då. Du har inte dragit ut. Nej. Dra ut. En gång till. Ja. Mera! Mera! Anine, titta hit då. Anine, ta dem. Anine! Kolla. Mera. Ja. Ska vi ta det? Ja. Jag må leva. Jag viskar om leva. Ett fyrfärdigt leve för Lia, hon lever. Hurra, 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 hurra. Och så Elga nu, ta i lagu ka. Elga, ta i lagu. Jo, vi ska ha en vers i alla fall. Sjöng nu. Ta ela gu. Ja du har korta elagu, ta elagu, ta elagu. Ja tema on se öitsegu, se öitsegu, se öitsegu. Ena fortare, ena fortare, ena fortare. Oj, oj, oj.
Jawohl. Lara. Vi har ett avbörd. Kolm i Grunendal. Upp igen, upp igen. Mätsigt. Heja, heja, heja. Heja, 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 heja. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Sting, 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 sting. Det spelar inte vad det är. Det var så vackra fyra. Det var något speciellt tänkt. Har du någon namn eller mitt nästa? Behövs jag eller? Nej, vi kan göra det. Lägg med barnen. Åh, hej. Hej, var är morfar? Var är morfar? Varför det? Vill du inte? Jag vill packa bajs! Jag vill packa bajs! Jag vill packa bajs! Jag vill packa bajs! Alex, ta en så håller jag den under tiden. Gå och sparka boll då! Ja, minema kui samm ütlevad, need siis peab kõik vahetama. Tavaliselt nad teevad seda, kui on mingi nii uus kõik. Aga sa teevad seda ka, kui on hüüres vett. Päeval on männul, seda on isa valinud. Kui oli. Ja siin internet peame tõmbama. Aga seda saab ju teha. Me tegime järve. Näe, istu heidu kõrval. Päe siit ära. Hallå, hallå! Laine håller tal! Halide, Laine håller tal, nu ska du lyssna. Det var jätteroligt att ni kan komma och nu när ni har valt platser så finns maten där borta. Bra. Och det får ni hämta själv. Ett Rembrandt-porträtt. Nu är det ett trippelporträtt. Fick med det också. Till kakslokkak. Just enne påskeadi alustamist Askvägen. Vaislet kogunemas. Här ser vi på en rex. Där är rex. Så när hon ropar då ska vi
vi försöka springa till, till plattorna där i boet. Där kan inte Rex ta oss. Men om Rex, om man tar någon, ja, då blir den också Rex. Får man springa hus? Ja, vänta lite. Får man springa hus? Det var inte farlig Rex. Får man springa hus? Där är en snäll Rex. Det hänger Rex. Ja, man får springa hus. Det hänger Rex. Kan man komma åt sidan? Ska jag börja då? Ja. Nu får du lyssna på... Kom mina små dinosaurier! Ja, ja. Kom till mamma, dinosaurier! Åh, försiktig mina dinosaurier! Kom till mig! Annie, kom! Nej, han kunde inte ta någon! Du ser han! Ska mamma stå lite på andra sidan nu? Ja, nu kan mamma stå på andra sidan och ropa istället. Vad ska Rex göra? Ta fast den. Ja. Du ska på mamma nu då. Du måste vara mellan trät och här. Vad är dinosaurimamman? Kom hem med din mamma! Kom hem med din mamma! Kom hem med din mamma! Åh, vi klarar oss! Det var jättebra! Vilken dålig riksdag! Nej, jag är... Nu, i alla fall, ja, de två vann då sist. Alexander klarar sig till allra sist. Ja. Vänta, nu ska vi göra en annan. Ja, där har vi nu. Henrik, Alex. Hallå! Men de är placerade lite här. Och de här har röda, men en del är samma. Vad heter mormor? Någonting om det heter mormor. Lia, en eller Helga. Vad heter mormor? Helga säger vi. Mm. Vad heter mormor? Är du kissad eller kissad? Går det bra? Kan du frågorna? Kom här inne! Kom här inne! Kom hit alla steg! Hur går det, Christian? Hej Christian! Vilket djur kan klättra ett träd? Lyssna Christian! Björn, säger det. Den där borde du klara, Alex. Ja? Har du tagit de röda? Oh, i mitten där är det färg. Röntgen och röntgen. Ja men titta. Vad är färg killen? Ska jag hjälpa dig? Vilken färg vill du ha? Vilken färg vill du ha? Alex håller också på med den. Vem färg inne? Jag också ha orange. Nu blev det så orange här då. Ska jag? Ska jag? Jag måste ta en kvar. Men akta så är det inte. Nu råkar måla fel här. Det gör inget. Lägg den på den gamla. Men ställ den inte på kanten för den kan rulla och ramla. Ska vi röda färg? Kul. Ta mycket färg, Kristian. Ta mycket färg och lite vatten. Ska jag ta en sån här flaskfärg kanske? Men det här med färg räcker det. Så, ja, det blev bra, Christian. Så, nu kan vi måla. Vem vill ha i kopp? Måla mannahanden, Christian. Ah, nej, måla mannahanden. Jag tror vi slutar med den här röda ögon, för det tar för lång tid. Det blir bara tråkigt för att ta
Det gör ingenting att det är rött. Det är bättre att det blir bättre bild. Man fick antingen så blinka alla eller blunda. Ja, eller så alla är på väg någonstans. Precis. Oj, det gick bra. Ja, det är eget. Annina gissar väl. Annina, fel håll. Penseln är här. Pappa. Så, Annina. Jag är med. Oj, vad. Nu kan du flyga. Du får fråga pappa. Christian är här. Du har inte snurrat tillräckligt. Min är mycket bättre. Se jag. Oj. Akta. Oj. Han åkte bättre. Man kan trimma det. Det får jag. Jag kan visa. Ändra vikten om man... Nej, det går. Okej. Det går bra. Jag kastar dig ner, Christian. Så det flyger långt. Sunda konstfille vårdsalong. Koen där. Fyll i kax för kax. Så fler får titta på den. Hur långt? Som var borta.
Ja siis on pildid nagu üks kriips. Nagu aga tema oli jah niivõrd kompromissitu, sest ta ei kirjutanud ühtegi teksti või sest vastutulekuks nende. Vaata peekma. Muidu on teisi, kes on kirjutanud väga lahkelt. Ja siis nad hakkasid lõpeks need, noh, Alveri need elu viimased, viimane periood ja nad hakkasid tal ikkagi kõik käima seal niivõrd nagu Valverännakul. Ja mõned, noh, nagu ta vahel rääkis, et noh, et ta ei saa aru, et mis pärast nad tulevad tema juurde neid asju rääkima. Kunstnik tegi, siis ma leidsin, et see on nii tore, kes seal on. Ta on ju mõlema poolne. Ja ainult ühe poolne. See on Eli film, et võib rääkida ka. Ja.
No, ma panen peale. Meil oli neljatoaline korter. Henrik, får jag se på tänderna då? Jättefint, bra. Vi kan lämna med de här så är de alltså inlåsta och trygga. Men att få stötta på mig eller Mia eller någon som har nycklar så att man kan komma upp hit och hem. Får vi den här nyckeln igen? Vad sa du? Eller Marcus den nyckeln? Den här lägenheten har vi bara en nyckel. Det är hälsa att ni lämnar kläderna, för då har vi kontroll över den här Instagram. Just det. Maten. Då vill hon mamma träna med gralla och se hur missarna har bilder. Det är bra om man har sommar. Nu får ni börja placera ytterna.
Esimese mail 2002, Herman ja Liia. Mm-mm. Herman on 4 päivää vana. Näytä kuin punainen näosta. No. Millä te vaattamaan hakkas? Ne, ne vaattamme koko ajan ja nyt on matkeja. Rohkea vaattamaan hakkas. Se imee ka? Joo. On suur sööpuolega. Tämä on isä. Mutta sinut vaatta, kun rohkem ta tunneb ära sinna. Suu lahti. Pea on natuke raske. Sais sa öösel magada ka? Lähedalt. Jaa, kus see toodis? Jaa, mõtle. Joo, teaks. Tema ka hakkab dinosaurin syödä. Joo, kun on sinun dinosaurin. Ja kärpäät, missä? Nyt mä juba otan. Kyllä sä oled ilus Herman. Oi. Herman. Tämä on siis numero. Ei tiedä, kas ta tulee pikk nagu pikk Herman vai? Just nii. Herman ise, Herman. Just nii. Tässä vielä tämän örn. Nagu portsen on. Olet vatlik. Lapset on. Olet vatlik. Ja on ehti just noh seega. Aga harjumatu algus. Esimene on kõige nagu... Ei tea kuidas on. Kui tore. Har du sett rosa tulpanen? Ja. Då vet du hur tulpan ser ut då. Jag är gulna! Va? Jag är gulna! Ja, men då måste du ha kläderna på om du ska gå. Nej, men jag säger inte pappa. Nej, men vi kan... Du måste ha jacka. Hej, Anine! Hej! Nu ska du sitta här. Anine kan sitta här så ska vi titta. Och det är... Ja, nu tar vi bort det här som är havet. Ja, det var färden. Var färden. Nu har vi istället... Ja, vad kan ni se den? Ska vi ha den på golvet eller? Nej, vi kan ha den på bordet här. Fast då ser ni inte så här. Nej, vi kan ta det utan båda då. Här är dinosaurieskogen. Och här... Var bor ni i Kärs? Var bor ni i Kärs? Och här kommer... Här kommer lilla dinosaurieungen. Vad ska den heta? Ska den heta... Dinosauris. Dinosauris, okej.
Här kommer dinosaurier. Lalla, lalla, lalla. Här är dinosauriers mamma. Jag ska ta på det. Vad heter det? Mail, kaktor, kakt, inspekteras. Heino, Emil, Alexandre, Henrik och Raimondis och Kodo, Peiko och Nuhke är perfekta. Jag tycker att det är onödigt att alla måste ha flyttat varsin gång. Är jag om? Ja, jag tror att vi börjar om. Då börjar vi så här. Ja. Då börjar vi om det, då kan Alex börja. Ja, det är en kvart som har lagt in telefon. Vi går den här vägen. Uus pesumasin ja kuvetuskappi. Mille meie olemme kinkkinut perekonnalle uusi ja uhke mainituva nyt. Peikko on perfekte. Uusi ja elegant. Vielä tukee tuširumista. Maistuva. Missä on ne kort? Har du köpt nu? Förut så använde du inte. Vad använder du nu? Den här eller? Nu har bra färg. Många mitt svar. Måste du försöka hitta vägar som leder till. Den gammal är lite bonavilt. Ja, ska han komma dit? Eddie. Vad är det här? Kom nu Eddie. Nu får du gå härifrån och hitta en vän om du vill. Vilken vän ska du hitta? Han behöver inte vända nej. På honom. Du samlar på de här. Och jag då? Jag ska samla på... Jag tror jag samlar på åsnan. Vänder jag så... Din pappa ringde han från sjukhuset då eller? Nej, jag ringde honom. Jag bad honom att skaffa mobiltelefon. Så nu har han mobiltelefon. Alexandri ja Henrikko, pingpongi, voidu, medaljit. Och där du bytte två stycken, då får du vända liksom de två om du vill, men du får inte vända fler. Det är fin, men vi menar om Henrikko. Ja, då har du vunnit. Vi kan fortsätta. Ja, vi kan fortsätta. Vad Henrikko? Bytte du några? Det är nog ostör i stället gast. Han fick ju alla skriva. Ja, just det. Jaha, en liten lösning. Precis. De har ju familjen tycker för sig. Ja, det ska. Ja, det är morfar som... Hon tittar inte upp. Jaha. Fått du mat då? Ja, mycket mat. Mörkårig blir jag. Tappar de det här året eller? Ja, det växer ut annat efteråt tror jag. Charles hade också sånt här hår när han vaknade. Nej, när han föddes. Ja. Där. Den här typen att han kan ha från... Är det Lainer släpp det här? Ja, du ska se när han grinar. Men det är Charles näsa och Charles öra tycker jag. Precis som jag eller vadå? Ja, precis som du och precis som Annie. Vänta, sätt ditt ansikte närmare honom. Om jag får det på samma bild. Kan du lyfta lite på huvudet, på ditt eget huvud. Ska du öppna? Nej. Nu tittar han. Ja. Nu tittar han. Man får passa på när han tittar. Spännande. Varför skulle han det? Ja, precis.
Varför skulle han det? Det var fel. Ja. Ska ta fram den här. Rör händerna. Han satt, alldeles nyss satt han och spände ut precis alla lemmar samtidigt. Mm. Oj, förlåt. Nej, det gör mitt i världen. Gör ingen. Kan man hänga upp den här? Tre klockor. Nej, alla fingrar och alla fötterna. Matrix. Vad roligt. Roligt, jag blir sträckad lite grann. Titta, stora ögon, ja. Ropade mamma. Ja. Vad är det som är gjort? Mycket vacker kille. De sa på BBC att han fixerar blicken redan. Jaha. Ja, nu kommer mamma. Nu blir jag glad. Och att hans navel såg jättefin ut. Vad säger du? Att naveln såg fin ut. Ja, ja. Och fin by och växt ordentligt. Ja. Inget att klaga på. Last out, to be here. Fyrfaldigt leve för Laine, hon leve. Hurra, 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 hurra. Och lilla August får ta del av det här för att det är ett extra hurra. Hurra, August! Hurra! Ja. Ska du filma det? Nu! Förutsättskalas, första gången som vi var med på.
Får vi se om hon har någon lungkapacitet? Nu ska vi se om mamma orkar blåsa ut ljuset. Hej Anine, vad gör du? Hej Anine, vad gör du? Läcker du med mormor? Här kommer Anines docka. Här kommer Christian också. Och detta är den 15 juni. Och så nästa hemtjänst har just anlänt till Resarön. Ta ut lite kläder åt henne. Nej, jag har uppdrag filmning just nu. Vad gör Anine? Hon kramar. Hon kramar. Kramas. Herman. Titta Herman. Stor du har blivit. Han är liten. En liten. Han är stor. Han är liten. Är han liten? Är du stor? Jasså. Pappa, han är lite större. Pappa är störst. Ja. Men Anine är också liten. Nej! Är du inte liten? Är det närmare? Jag vet inte. Hej, Herman. Jag tror att den här bollen... Jag ska fånga den där flugan först. Ska du fånga flugan? Ja, en bantastol. Gå ner. En bantastol. Hej! Du får inte finna till någonting. Ut med! Kom ner när du blir klar. Rosigt. Titta, vad kom upp ur vattnet här då? Det var en havsorm. Hej pappa! En pyramid. Hej pappa! En pyramid är det. Hej, vem är du? Jag är en pyramid. Är du farlig? Nej, du kan leka. Oj, här är lilla... Här är lilla... Boa-bebis. Som inte får någon vinkel kvar. Ja, inte målet, bara inte vad jag Det är i alla på nu. Det är i alla på nu, det är körgare. Vad tar lyhemax nu? Det är lyhemax.
Blåser inte mycket. Ja, vi springer hitåt nu. Ja, spring då.